Är det någon som vill ha det här? En räksmörgås och en stor starköl. Gratis! Jag kan ta ölen. Ja, varsågod. Får gå till doktorn, hör jag. Det här är inte normalt. Jag är faktiskt orolig för dig. Jag är ju om det. Vad roligt att höra att ni har det bra. Vad roligt att höra att ni har det bra. Ja. Vad roligt att höra att ni har det bra. Det är roligt att höra att ni har det bra.